Jag ska lägga den i hjälmen. Du lägger den i? Jag lägger den bara i hjälmen. Ja, grejt. Yes. Det er jo monster, takk. Men det är ju också lite här, men... Det var en vägdrun. Ja? Det var om att gå den. Ta fjällhästen. Bra. Ha. Man bara kryp upp på den och där står det grejen. Så det är inte gjort för nummer två. Ja, vi går där.
Mm.